väldigt mycket bemötande och liksom relationellt förhållningssätt och hur beter vi oss mot varandra. Det var nog där vi började främst. Ett lågaffektivt bemötande som för mig inte betyder kravlöst utan tydlighet och struktur. Man kan fortfarande säga till. Där började vi nog och vi började gå Skolverkets lärande för specialpedagogik och sen har vi också gjort en satsning på skolområdet tillsammans med SPSMs tillgängliga lärmiljöer. Och där har vi tittat vidare mycket på det här med hur kan man ha lärmiljön som ett stöd för eleverna. Alltså det som jag ser mest handlar nog om förhållningssättet till barnen. Att försöka fundera på när vi planerar. Om vi till exempel planerar schemabrytande aktiviteter så tänker vi alltid mycket mer på utifrån de som har svårt. För har man det lite svårt med planering eller med kanske har svårigheter inom NPF-spektrat eller autism så mår man ju bra av upprepade samma saker och tydlig struktur. Men åker man då på en utflykt eller gör en schemabrytande aktivitet, att vi försöker tänka utifrån hur de tar det och hur vi förbereder dem noga och hur vi agerar när vi är borta. Och vi kanske har för vissa barn som kanske orkar en halv dag i en annan miljö, att vi har alltid kanske en bil som kan gå hem lite tidigare med det barnet så att man kan lyckas en stund. Så att mycket så att tänka utifrån att lösa då om det är någonting att man alltid har någon slags plan B. I allt ifrån idrottsdagar, alla sådana saker som blir liksom lite schemabrytande. Hur vi planerar tydligt för alla barn, vilket vi ser att alla mår bra av hela gruppen. Men extra med tanke på de som har det lite tufft. Jag tänker att ofta är det också ett nästan lika stort jobb med alla med acceptans för olikhet. Och där är ju barnen väldigt hjälpsamma också och tycker inte att det är konstigt. Och jag tror inte att de här eleverna heller känner sig annorlunda utan det är så vanligt. Liksom, för att om man hela tiden jobbar och pratar om olikheter så är inte det mer olika än någon som kanske behöver äta samma mat varje dag och alltid få pannkakor till lunch. Eller det finns så mycket olikheter idag och då blir det liksom också lite normalt att det kan vara speciella saker som gäller för någon utan att någon reagerar. Så om gruppen blir inkluderande och liksom, inte tycker att varför får den det eller varför får inte jag, så blir det mycket lättare. Då känner man sig heller inte annorlunda på samma sätt. Hur jobbar ni praktiskt med att få med alla så att alla förstår det att vi har olika behov? Barn eller vuxna? Jag tänker både och. Det är ju lika svårt, alltså det är ett lika stort jobb att göra, att jobba med vuxna, för vuxna är ju lika olika som barn. Och det där har vi ju haft nu på alla föräldramöten där vi har pratat om likvärdighet och att det inte betyder samma sak utan att det kan betyda att man får olika saker men i slutändan blir det likvärdigt.